ska bilden vara där hela tiden? Nu är den ju där på mig också. Du syns bara i Zoom. Okej. Precis. Jaha, då har jag en fråga till alla Härnösandsbor. Har isen rivit än i kanalen nere i stan för er? Och har båtarna börjat sjösättas? Är det några? Ja, då. Det är det. Det är båtar som börjar läggas i lite smått. Då finns det hopp om liv. Så härligt. Ja. Härligt, härligt. Här väntar vi på att få sjösätta också. Men det har inte riktigt rivit på alla ställen. Men förra måndag kväll då tog jag och min man en kajaktur och paddlade bland isflaken. Det är lite lättare att ta sig ner med en kajak än med en båt. Nu ska vi alldeles strax dra igång. Jag har en liten gäst här med mig idag. Så där. Nu har klockan slagit 11 och det är dags att säga välkommen till dig som är med oss på gudstjänst idag. Om du är med på Zoom eller om du tittar live via TBN eller om du finns med oss på Facebook så vill jag hälsa dig väldigt, väldigt välkommen till Pingstkyrkan i Härnösand. Elisabeth Åström heter jag och jag arbetar som pastor där.
Det här det är min lilla hund Spira och en liten stund så kommer hon att vara med oss här. Därför att jag vill bara berätta en sak för er. Det är ju så här att jag älskar djur och djur ger mig bra livskvalitet. Det är det bästa jag vet. Och jag insåg för ett tag sedan här att nej, men vi ska nog ha en hund. Och det är för att vi seglar mycket och vi har en katt. Och det är alltid problem med den där katten att hitta kattvakter och såna där saker. Så till slut sa jag till min man att nu blir det nog en hund. För den ska följa med och jag vill inte vara utan djur. Så, och plötsligt så kom det ut en annons på Blocket. Och det kändes helt rätt i hjärtat att skaffa den här hunden då. Och jag åkte ner till Sundsvall, köpte hunden osedd, hemskt nog. Men det kändes rätt i hjärtat. Det enda som var konstigt det var ju att hunden var kolsvart och jag ville inte ha en svart hund. Men titta vad som hände med tiden. Hunden blev grå. Och det är lustigt. Men jag inser också nu att under den här coronatiden har det varit jättesvårt att hitta hundar. Och den här hunden köpte vi just innan corona. Så att då var det lätt att hitta en hund. Nu ska släppa ner henne, hon är så ledsen. Då var det lätt att hitta hundar. Och jag inser att jag tror att pappa Gud ville ge oss en hund helt. Det står i Psaltaren så här att han som ger dig vad ditt hjärta begär. Står det i Psaltaren. Han som vill ge dig vad ditt hjärta begär. Och jag tror helt enkelt det handlar om att Gud är våran pappa. Och han vill ge oss det vi längtar efter. Även om det är någonting som vi kan tycka är så trivialt som bara en hund eller ett husdjur. Eller att vi ska ha någonting för att vara glada. Och Jesus han säger också det. Be om vad ni vill och ni ska få det för att er glädje ska vara fullkomlig. Och det är så att Gud vill att vi ska vara glada. Det är inte svårare än så. Det behöver inte ha några stora motiv eller djupa motiv att vi vill förändra världen eller någonting. Utan helt enkelt för att vi ska vara glada. Våran pappa Gud är god och han vill ge oss det vi längtar efter. Det vill jag skicka med dig idag. Precis på samma sätt som att han vill ge mig en hund. Så vill han ge dig det du längtar efter. Så berätta det för pappa Gud idag. Vad du längtar efter. För han vill göra dig glad helt enkelt. Idag så ska vi bli ledda i låtsången av Annika Mölk. Vi ska ha en liten annorlunda predikan eller vad vi ska säga. Jag kommer intervjua en person. Och sen så finns det också förbön du kan få här i gudstjänsten. Celebre. Kom att be tillsammans med oss också. Så om du vill ha förbön så kan du redan nu skriva i chatten. Klicka på Celebre, det står nog förebedjare också. Kan du klicka på den och så kan du skriva ett direktmeddelande där. All den här informationen finns också i chatten här i Zoom. Om du har något speciellt på ditt hjärta som du vill att vi ska be för. Så kommer vi att göra det även i gudstjänsten senare här tillsammans. Men vi börjar nu tillsammans och bara ta en stund i bön och tacksamhet och sjunger tillsammans med Annika. Ja, vi ska sjunga Enade i kärlek tillsammans och jag tror att texten ska komma ut i chatten för er som är inne på Zoom. Från syd och nord, vi samlas Gud omkring ditt bord. Här är det plats för var och en.
Jesus, tack för att vi får vara tillsammans. Tack för att vi får samlas idag i ditt namn. Det är så gott. Vi får se tillsammans även om vi sitter utspridda. Och den kunskapen och den vetskapen om att du är med oss allihopa, den är god och den ger oss trygghet. Tack för det. Förra veckan då hade vi en bönevecka i församlingen. Och vi mobiliserade lite extra till bön. Och vi bad över Zoom klockan 5 på morgonen. Och trots att jag inte är en morgonperson så var det en sån där riktigt underbar, härlig stund. Och jag kände att jag längtade efter mera. Jag längtade efter att få träffas i bön ännu mera. Så därför gjorde jag lite efterforskningar. Och jag tänkte be Celebre, kan du berätta vad som händer med bön i församlingen? Du står i spetsen för det arbetet. Kan du berätta lite om det? Tack Jesus Kristus och tack Elisabeth också. Jag ska berätta lite om bön här. Vi har en grupp i vår församling som heter House of Prayer. Så vi startade den grupp sedan 2015. Så vi brukar be en gång per vecka. Och vi har konferensen, liksom stor konferens, en gång per år. Det vi gjorde det innan coronavirus, men just nu på grund av coronavirus vi kunde inte göra det förra året. Men vi ser fram emot att göra det via Zoom under det året. Så vi brukar be varje fredag från klockan 6 på kvällen till klockan 7 eller 8. Sådär. Och så vi samlas och vi ber via Google Meet tillsammans med andra människor. Så syftet med House of Prayer är att lyfta upp våra bröder och systrar genom bön. Liksom stötta varandra genom bön. Vi ber för varandra, vi uppmuntrar varandra, vi delar Guds ord tillsammans. Och vi helt enkelt, vi ber för varandra. Så om vi känner att någon är sjuk, någon har bekymmer eller sorgighet i livet, liksom vi tar den personen genom bön och vi lyfter ihop henne eller honom och vi ber för dem. Och när vi ber också, vi brukar fråga, hur är det med dig? Hur gick det med ditt problem? Och de brukar svara, men just nu är det bra. Och där vi brukar tacka Gud, vi går med tacksägelse. Men om situationen förändrar inte, där vi fortsätter också be för den situationen. Så vi ber och vi väntar på Guds svar. Och vi får Guds svar, vi vittnar om det, vi tackar Gud för det. Och vi fick inte Guds svar, där vi fortsätter också be för varandra. Så vi tänkte sådär, vi hade 20 dagar bön och fasta och för hela församlingen. Och vi bodde tillsammans med de andra som kunde liksom vara med oss klockan 5 på morgonen. Men där vi fick också inspiration från Gud att börja be liksom varandra tisdag. Så just nu, nästa vecka på tisdag, vi ska samlas via Zoom och vi ska be klockan 6 på kvällen. Liksom klockan 18.00. Vi ska be tillsammans med bröder och systrar som kan vara med. Och ni ska se länk i vår församling, Christian Melk eller de andra, de ska lägga länk i församlings website. Så ni kan bara hitta länken där och du kan vara tillsammans med oss och be. Så vi tänker sådär, som det så skrivet i Matteus evangeliet kapitel 7 och vers 7. Be så ska ni få, sök så ska ni finna, bulta så ska dörren öppnas. Vi ber och vi tror att vår Gud har bön, vår Gud kan öppna dörrarna, vår Gud kan göra mirakel, vår Gud kan hjälpa, helt enkelt. Han kan hjälpa, han är beredd för att hjälpa oss. Så vi tror på det, vi tror ständigt på Gud och vi kommer inför sitt ansikte med bön. Och vi ber, vi lyfter upp varandra och Gud hjälper också. Så vi tänker, du vill vara med? Du är välkommen. Varannan tisdag och vi startar nu, liksom nästa vecka på tisdag. Och det ska bli bra om du kan vara med och be tillsammans för oss, för vår församling, för våra liv, för våra familjer. Gud välsigna er så mycket. Jag ska göra ett gott bön just nu. Herre, vi tackar bara dig och vi prisar dig. Herre, vi hoppar i ditt namn för att du är vår Gud och vår Fader.
Herre, jag tackar dig för att du är den Gud som är alltid beredd för att hjälpa. Jag tackar dig för att det står skrivet i ditt ord att den rättfärdigens bön har kraft och gör därför stor verkan. Jag tackar dig för att du har satt i ditt ord också. Be så ska ni få, sök så ska ni finna och bulta dörren ska öppnas. Herre, vi tackar dig för att du är den Gud som har bön. Du är den bönhörande. Jag tackar dig för att du är vår Gud och vår fader. Jag tackar dig för att du är vår pappa och du hör oss när vi ropar på dig. Jag tackar bara dig. Herre, jag kommer inför ditt ansikte och jag lämnar hela församlingen i dina händer. Herre, välsigna vår församling, min Gud. Är du vet allt som händer i vår församling, vi ber om dig att komma och hjälpa oss. Vi behöver din hjälp i vår församling. Kom och hela de som är sjuka i Jesu namn. Vi tror på dig att allt är möjligt för dig. Hela alla som är sjuka. Herre, vi längtar efter ditt mirakel. Vi längtar, Jesus, efter helande. Kom och hjälp din församling i Jesu underbar namn. Herre, välsigna min församling. Var med min församling. Öppna och stänga väggar för oss. Vandra tillsammans med oss och välsigna alla medlemmar i vår församling, Jesus. Herre, vi prisar bara dig och vi tackar dig. Du vet att vi är beroende av dig, min Gud. Kom och var tillsammans med oss. Och välsigna vår församling i Jesu underbara namn. Herre, välsigna den här gudstjänsten från början till slut. Var tillsammans med oss. Fylla oss med din ande. Fylla oss med din kraft, min Gud. Och kom och välsigna våra en idag. I Jesu underbara namn. Amen och amen. Amen. Tack, Celebre. Om det är någon som vill ha mer information som inte finns i våran Facebook så kan, går det bra att gå in på församlingens hemsida och kontakta oss också så kan vi lotsa dig vidare om du vill vara med och be. Ja, nu ska vi ta och samla in pengar till församlingens arbete och information om swishnummer kommer ner i chatten här. Annika får betjäna oss med en sång idag också. Så när du ger den gåva så får du bara bli betjänad av sången och stämma in i ditt hjärta. Tack för din gåva. Käre Fader, heligt är ditt namn. Prisa i glädje och sorg. Och om jag vandrar i mörkret, i dödsskuggans dal, ska jag inget frukta, för du är med mig. Och om jag vilar vid ängar, ska jag alltid minnas att prisa dig då. Jag ska tillbe dig för evigt, för du är värdig allt mitt lov. Herre, vad som än händer med mig ska jag alltid ära dig, för du är värdig mitt lov. Du är värdig allt mitt lov. Käre Fader, heligt är ditt namn. Varje dag vill jag prisa och sorg. Och om jag vandrar i mörkret, i dödsskuggans dag, ska jag inget frukta, för du är med mig. Och om jag vilar vid ängar och min himmel är blå, så ska jag alltid minnas
för alltid och evigt ska jag till med dig. För alltid och evigt ska jag till med dig. För alltid och evigt ska jag till med dig. För alltid och evigt ska jag till med dig. Och om jag vandrar i mörkret, i dödsskuggans dag, ska jag inget frukta, för du är med mig. Och om jag vilar vid ängar och min himmel är blå, så ska jag alltid minnas att prisa dig då. Tack för sången. Hörni, jag gjorde en liten icke-vetenskaplig undersökning här i veckan bland församlingsmedlemmarna om vad vi har lärt oss under den här coronaperioden. Jag tänkte visa den för er, vad folk har svarat. Så där ser den ut. Digital kompetens har vi fått lov att lära oss i den här coronatiden. Och betydelsen av gemenskapen har blivit väldigt uppenbar, eller hur? Och att ensam inte är stark, familj är viktigare. Saker och ting är sköra och vi har lärt oss att vara tacksamma för det vi har. Men att Gud fortfarande är densamme, han är verksam. Ja, ganska mycket vi har lärt oss under den här coronatiden. Så är det. Och det finns ju en anledning till varför jag frågar det här. För att jag har ju tänkt använda det i dagens predikan. Eller vad vi ska kalla i berättelsen. Jag är ny som pastor i Härnösand. Och en av förmånerna jag har nu, det är ju att få lära känna alla människor. Min familj, de brukar reta mig lite grann. Och så säger de så här: jaha, har du träffat någon ny fantastisk människa idag då? För att jag gillar verkligen människor. Det är det fina i livet. När man får träffa människor. Och en människa som jag har fått lära känna, det är ju Helena Bylund. Välkommen med oss idag. Tack ska du ha. Vad kul att du är med. Vi ska se om du får komma upp här bredvid mig i skärmen också. Om du kan få, vi kan highlighta dig. Jag tror vi kan. Vi ska se. Där. Ja, så. Vi har ju pratat ganska mycket, du och jag. Och jag tänkte att du ska få berätta lite av ditt liv här idag. Och jag kan väl börja med att ställa den frågan till dig. Vad har du lärt under den här coronatiden? Vad har du gjort för lärdomar och vad har du liksom fått lära dig? Ja, alltså jag har en sån hunger. Jag börjar gråta när jag pratar om det. För jag har en sån hunger och en sån törst efter Guds ord. Och det här har faktiskt gjort att jag har sökt med ljus och lykta efter kommentarer till bibelordet. Och jag hittar ju gamla böcker, det här har jag berättat för några, men jag hittar gamla böcker som min pappa hade om de fem Moseböckerna. Och jag plöjde igenom alla, det var sex böcker. Och då förstod jag lagen. För att jag har varit så arg på Moseböckerna. Jag har varit så arg på hela gamla testamentet. För det har varit så grymt och det har varit så bedrövligt. Så jag har liksom inte velat läsa det riktigt. Jag har läst det, men jag har inte tagit in det.
Men så kom jag ju då till Nya testamentet. Och jag hittade Markus. Och jag vet ju att Christian, våran pastor, har ju skrivit flera böcker. Och jag tror jag har läst nästan varenda en. Det är någon som jag inte har läst. Och så nu har jag hamnat i apostlagärningarna. Och det är där jag senare ska läsa mitt bibelord ifrån. Men det som mer har hänt är att jag har upptäckt nåden. Och den här nåden har gjort att jag på mina promenader, jag har gått väldigt mycket, så har jag välsignat varenda människa jag möter. Och jag vet inte vad Gud har tänkt med den människan eller den människan. Men för mig har det varit ett uppdrag, har jag känt, att jag ska välsigna människor. Och jag, det finns vissa affärer som jag vet inte vad de tycker när de ser mig komma in. Men jag brukar gå in och så bara be tyst en välsignelse över dem. Och så frågar jag, hur har ni det idag? Har det bra? Sen är det en sak som har varit otroligt viktig för mig. Och nu kommer jag börja gråta igen. Därför att det är att jag har fått ett uppdrag för många år sedan egentligen. Att be för Sveriges alla fängelser. Och vi har, det jag skrev utifrån nätet i alla fall, då var det 45 fängelser. Från norr till söder, från Haparanda i norr till söder i Skåne och runt omkring. Och nu håller man ju på att bygga om ett till fängelse, det gamla fängelset i Härnösand. Och jag gläds att jag får gå runt det där fängelset och bara välsigna och välsigna de som kommer att sitta där. Och sen det jag har gjort också under den här pandemin, det är att jag har lärt mig att vara ensam. Jag har aldrig klarat av ensamhet. Men tänk att jag nu, alltså jag tycker så underbart. Så jag har skrivit ner händelser ur mitt liv, gått igenom gamla anteckningar och jag har berättat och jag har skrivit ett helt kompendium om mitt liv med frågor som redan fanns. Och så har jag börjat teckna. Jag tänkte att kan andra teckna så kan jag också göra det. Men framför allt så har jag börjat förstå lite grann om inte bara vad Gud har gjort utan vem han är. Och det gör mig så rörd och det gör mig så gripen. Det här med lagen och nåden. Och nu Elisabeth tänker jag ta mitt bibelord. Absolut, gör det. Gör det, ta ditt bibelord. Mm. Och det kommer ifrån Apostlagärningarna 9. Och ni som har en bibel, läs det här med dagens händelser. För det var precis det jag upplevde när jag läste från Apostlagärningarna 9. Som handlar om när den här han som tillhörde, kan jag säga, ett kriminellt nätverk skulle vi säga idag. Han tillhörde en terrorist skulle vi också säga idag. Saul som hade, han andades hat och mordlust. Och då trädde Gud in. Och säger till en man vid namn Ananias. Den här mannen kunde lika gärna heta Christer. Han kunde heta Anders. Han kunde heta Per eller Karin eller Mona, Medi. Vilket namn som helst. Och så säger Herren, du ska gå till den här terroristen. Därför att jag har kallat honom. Och naturligtvis så säger vi ju då, när man,
Vi har ju hört så mycket hemskt om det här. Hur ska jag kunna göra det? Och lagen i oss säger då, men han kan väl få sitta i fängelse hela sitt liv. Jag bryr mig inte om det där. Han får få vad han förtjänar. Medan nåden i oss säger, Saul, min bror. Kanske vi kan säga Peter, min bror. Eller Elisabet, min syster. Och just de här tre orden har gripit mig så otroligt. Saul, min bror. När man får förmedla nåden till människor. Det är vad jag har lärt mig under den här pandemin. På ett så påtagligt sätt att jag har börjat minnas saker som har hänt faktiskt. Vi hade faktiskt i vår familj en terrorist en gång för länge sedan. Det är säkert 35 år sedan. Och jag har inte tänkt på det här. Inte förrän jag läste om det här. Och det fanns en Ananias i Mellansverige som mötte den här mannen. Och märkligt nog, hur han hamnade hemma hos oss, det är en lång historia. Men tänk att få uppleva det i dagstid. Det är därför jag ber för de kriminella nätverken. Jag ber för Sveriges alla fängelser. För alla som har mycket, mycket, mycket svåra saker i sitt liv. Och jag vill avsluta med en bön. Absolut, men jag har några frågor till dig först. Jaha, har du det? Jaha, okej. Okay. Om jag hade näst ut, för nu är jag så rörd och gripen. Ja, det är ju fantastiskt när Gud rör vid våra hjärtan. Nej, men jag tänker så här, Helena. Jag tycker det är så gripande det du pratar om. Och just det här att vi liksom snabba med att tänka att det är kört för människor. Och så, medan vi ser att Bibeln är full av andra exempel. Är din erfarenhet att vi i kristenheten kanske har väldigt svårt för det där liksom. Just det här att se att Gud förvandlar och gör någonting annat i en människas hjärta, och då har vi så svårt att se liksom den förändringen. För i det du pratar om i Apostlagärningarna 9 här, då fick ju verkligen Gud förklara tydligt för Ananias att Saul som har mördat så många, han ber nu liksom, och han hade ju svårt att tro på det. Vad tänker du om det där? För det där är ju den här svåra förändringen att se i vårat huvud. Vi tänker lag och vi tänker straff och de ska få vad de förtjänar. Men nåden är ju rakt motsatsen. Det betyder ju oförtjänt välgärning liksom. Vad tänker du om det i våra kyrkor? Alltså hur... Ja, har du några tankar där? Hur vi ser på att lyssna? Jag kan bara gå till mig själv och jag vet inte. Vi har olika uppdrag, naturligtvis. Men då tycker jag att det finns väldigt mycket nåd också. Det är inte bara lag. Men det är ju så här, jag vet inte. Ibland så tänker jag så här, det är ju på grund av mina egna felsteg. Och jag är verkligen värd att sitta i fängelse. Jag har gjort så mycket tokigt och dumt. Och jag har gått så många olika hemska vägar. Hit och dit och hit och dit och hit och dit. Och så mötte jag nåden. Det är klart att då är det ju lättare. Det är som Jesus säger om den här kvinnan. Hon hade gjort så mycket. Men eftersom hon älskar mer. Därför hon har fått så mycket. Och det kanske är det som är det svåra. Jag vet inte. Det är svårare kanske när man inte tycks ha gjort någonting. Att ha nåd. Men har man barkat iväg åt skogen. Ja, men då är det ju så mycket nåd. Jag är så tacksam att man får vara med. Och att vara älskad.
Jag vet inte. Ja, men det står ju det att de som har fått mycket förlåtet, de kan älska mycket också. Känner du igen dig i det? Absolut. Och jag tror det är många faktiskt. Men sen kan man ju ha mer eller mindre svårt att berätta. Eller hur? Om vad man är. Ja. Men jag får jag också säga att det vi har i kyrkan i Härnösand, Celebrate Recovery, det finns inget bra namn egentligen på svenska. Det är genom våra liv. Återupprättelsen. 4 år återupprättelsen. Där egentligen det handlar om att lära känna Gud. Vem han är. Och jag har ju gått på 12 steg och på Celebrate Recovery i vår kyrka. Och jag måste säga att det är det här, alltså det var då den här processen började, att inte bara veta vad Gud har gjort, utan också vem han är. Ja, det handlar väl, det är väl där det är för oss alla, att vi är så mycket mer än det vi gör, utan vi är ju någonting allihopa, och det gäller väl för Gud också. Vad har du lärt om vem Gud är? Vad är de största upptäckterna du har gjort? Lite kortfattat där bara. Vad har betytt mest för dig av vad du har lärt av hur Gud är? Alltså jag har i många, många år, då började jag med en flicka vi hade boende hos oss. Ja, det är jättelänge sedan. Och hon sa så här till mig en gång. Helena, varför dog Jesus? Och jag som hade varit troende i många år, uppväxt i en troende familj, jag kunde inte förklara för henne, och jag var helt förtvivlad. Och jag minns att jag sa till henne, när jag kan förklara för dig varför Jesus stod, då ska jag tala om det för dig. Och det där har följt mig genom så många år. Så mitt stora bönämne har varit och är att det ska orden ska fara från huvudet ner i hjärtat. Att jag ska kunna berätta varför Jesus dog och uppstod. För då får jag veta vem Gud är. Och jag kan säga att under den här pandemin, och ju mer jag läser i Bibeln, så kan jag förklara på ett Helena-sätt vad som hände i försoningen. Wow. För du berättar det på ditt sätt. Nej, säg inte att jag ska förklara. Nej, men jag tänkte, det var härligt att höra. Då kan jag förklara på ett Helena sätt liksom. Där kan vi sätta in alla våra namn. Alltså när det får vi vet. Vi förstår. Ja. Vi förstår varför Gud gjorde så, för att vi känner honom. Ja. Det är häftigt. Men du, tillbaka till den här coronatiden och liksom vad du har gjort. Du berättade att du går runt och be och välsignar folk och du går in i affärer och be och sådär. Är det den största lärdomen du har gjort under den här tiden? Alltså pandemi, när man inte kan träffas och livet förändras för oss alla liksom. Är det som du känner att det har varit den starkaste nerven och det du har liksom landat i mest? Alltså det jag personligen har landat i mest, det är ju det här att jag inte är ensam. För det vet jag att jag har vittnat om i kyrkan också, att jag har varit haft en djup ensamhet trots att vi har haft så otroligt många människor i vårt hem. Så har jag haft en djup ensamhet med jag har aldrig, jag vet inte om det är en personlighet eller vad det är. Under den här pandemin kan jag med glädje säga att jag är ensam. Jag har ju Jesus. Och det är så starkt för mig. Så bara den som också har upplevt den här enorma, djupa ensamheten kan ta till sig det här. Vilken glädje det är och vilken upprättelse det är att kunna säga att jag är ensam. Nej, jag har ju Jesus. Wow. Jag känner igen mig i det där. Jag är också en person som, ja, men att vara ensam har skrämt mig många gånger. Men vad var din väg? Det är ju bara en upplevelse, eller hur?
Det är ju så. En del människor har inga problem med att vara ensam, men uppenbarligen så kanske du och jag liksom har tyckt att det var jobbigt. Vad var nyckeln, eller vad var det som gjorde att du kom ur det obehaget av att vara ensam och kunde liksom finna dig i att det var helt okej och du var trygg i ensamheten ibland? Har du någon nyckel eller någonting du förstod? Eller vad? Ja, alltså, nu låter det som en klyscha, men alltså allt det här börjar ju med att jag började läsa Guds ord och verkligen gick in i ordet. Jag vet inte hur jag ska förklara det på annat sätt, att jag fick sån hunger och en sån törst efter Gud. Salig är den som söker, vad står det, saliga är det som söker efter rättfärdighet, är det det? Hungrar och törstar. Jag hungrar och törstar. Och jag var så törstig. Och jag vet inte hur man ska få det där. Men det blir ju en längtan. Att för mig har pandemin i alla fall varit en utlösande kraft i det här. Mm. Wow. Faktiskt, ja. Nej, jag har fråga. Jag ska fråga dig också, Helena, snart. Men nu ska jag ta in era svar också. Ni som har varit med att svara. Men när jag frågar vad folk vill behålla från det man har lärt sig, lärdomarna från den här pandemin, då har jag fått upp de här svaren. Och jag ska snart höra, du ska snart få svara, Helena, vad du kommer att behålla efter livet återgår till det vanliga. Men här ser vi vad många har svarat, vad man vill fortsätta med även när livet återgår till det vanliga. Det handlar lite om hygien. Om att njuta av naturen, om bön, walk and talk och digitala möten, dela tron, att inte krama alla, ja, vilan, att hålla sig mer hemma och att, ja, hålla avstånd framförallt, den är ju ganska stor. Fader vårbönen, handla online, absolut. Det där är vad folk har svarat, och nu är jag nyfiken på, Helena, vad kommer du att behålla? Alltså, vad kommer du inte att sluta med av det som du har börjat med under den här coronapandemin för att du var tvungen? Vad kommer du, ja, men vad har du hittat liksom av nya livsmönster? Alltså, först måste jag förklara att jag har ju kommit på att jag har en bokstavskombination. PQRSTUVXY. Där är flera motorvägar in i huvudet. Och alla bilar kör samtidigt. Så känns det ibland. Och det jag har lärt mig först och främst. Det är ju, jag var tvungen att ha en struktur i mitt liv. Och det innebar att jag skriver på en lapp varje dag jag ska göra. Jag måste skriva. Alltså, jag vet inte om jag är sjuk eller om jag är frisk. Men jag har skrivit till exempel, jag har min morgonbön. Det är livsmedicin på morgon. Och då ligger jag i sängen och har fyra koppar kaffe. Och då går jag ofta och tar påtor och då blir jag fyra till. Så jag har en struktur. Morgonbön, träning. Och så sen går jag runt, inte alla dagar, men då går jag runt till, i alla rummen. För där har jag figurer, sådana här gammeltants porslinsfigurer som symboliserar olika människor som jag har mött. Och mina barn och barnbarn. Så ber jag för det. Och så ber jag över den här kartan. Mm. Och då är det dags. Då kan jag gå ut. Mm. Då går jag ut sen. Och det låter lite stereotypt, men för mig är det viktigt att ha den här strukturen. Det är därför jag tycker så är barmligt förstörande när jag måste gå ner i tvättstugan. Och jag har försökt att hitta någonting där som ska vara fantastiskt, men jag har inte hittat det än. Det förstör strukturen, ja. Ja, men det spelar nog ingen roll om man tror att man är en fri person och liksom så ostrukturerad. Men vi mår nog alla bra av att ha rutiner. Så det är jättehärligt. Och dina rutiner, du har lagt rutin på liksom att du vill göra goda saker och du vill be och så. Som jag förstår det. Mm. Ja, härligt.
Men du, Helena, vi ska ta och avsluta, men vi tar med oss Apostlagärningarna 9 och den kan vi läsa mera tydligt hemma. Jag tänker att Bibeln är levande och jag förstår att det har verkligen varit levande för dig när du läste Apostlagärningarna 9, om liksom en uppenbarelse av Guds nåd och Gud tänker. Men du kan väl be tillsammans med oss och be för de här sakerna vi har pratat om också, att hitta nåden, att hitta liksom vad Gud gör trots corona och restriktioner och allting liksom. Och sen Annika får du ta och leda oss i lovsång och bön, så får vi liksom låta den här inspirationen få sjunka ner i våra hjärtan. Jag tror att Gud utmanar oss också i vissa saker som har pratats om här idag. Ja, varsågod Helena, led oss i bön och sen tar du över. Och jag har skrivit ner faktiskt sedan flera år tillbaka vad jag vill be om. Ja. Tack Jesus Kristus. Tack. Du dog och du uppstod för oss. För att vi skulle kunna få fortsätta att leva ett fantastiskt liv. Men också när vi är i Tåredalen, i dödens skugga, Herre, så har vi dig. Jag ber idag för våra fängelser i Sverige. Jag ber för alla över hela vårt land. Jag ber för våra ungdomar och barn som dör på gatorna på grund av drogmissbruk och på grund av att de säljer droger och är hotade till livet, Herre. Jag ber för dessa barn och ungdomar och jag ber för enhet mellan olika församlingar i vårt avlånga land. Jag ber, Herre, att vi som är äldre, att äldre ungdomar ska kunna lärjunga träna yngre. Att man lärjunga träna varandra. Och Herre, jag ber än en gång att vi ska förstå försoningen och varför Jesus dog. Och det vill jag tacka dig för, Herre. Tack att vi ska kunna säga till de som kommer till dig ifrån kriminella nätverk, ifrån fängelser, ifrån allt djävulskt hemskt, att vi ska kunna säga min syster, min broder. Amen. Amen. Jesus Christus, du är min.
Stor är din trofasthet. Alla dagar är du med. Du är Jesus, min själs begär. Du är min ögonsten, den jag har kär. Jag vill ge allt till dig, hela mitt liv. För att du gav dig liv för mig. Och vad jag älskar dig. Och vad jag älskar dig. Och vad jag älskar dig. För att du älskat mig först. Dyre Jesus, min själs begär. Du är min ögonsten, den jag har kär. Jag vill ge allt till dig, hela mitt liv. För att du gav ditt liv för mig. Och vad jag älskar dig. Och vad jag älskar dig. Och vad jag älskar dig. För att du älskat mig först. Du är Jesus, min själs begär. Du är min ögonsten, den jag har kär. Jag vill ge allt till dig, hela mitt liv. För att du gav ditt liv för mig. Vi vill tacka dig för det du har sagt till oss idag. Vi vill tacka dig för ditt ord som är levande och verksamt. Och hur det har varit verksamt i Helenas liv. Och hur det har liksom påverkat och format. Och Gud, vi ber att ditt ord får forma oss också. Vi ber att vi ska få leva i ditt ord och av ditt ord. Precis som att vi äter mat så äter vi också ditt ord. Och vi ber att det ska få förändra oss. Och forma oss och göra oss till andra människor. Precis som du kunde förändra Paulus. I Bibeln som Helena berättade om, så kan du förändra oss också. Från den vi en gång var till att bli mer lik dig, Jesus. Vi tackar dig för det. Amen. Nu vill vi tacka dig som har varit med och titta. Vi kommer att avsluta vår sändning alldeles strax. Och vi vill tacka för att du var med på gudstjänst tillsammans med oss. Och vi vill be att du får en riktigt välsignad vecka. Så vi säger tack till alla som är med på livesändningen och så avslutar vi sändningen utåt just nu. Tack så mycket. Gud välsigne dig.